Jeppe? Mm? Jag köpte nya glasögon. Ser du mig i 3D? Nej, vanlig färg. Vanlig, okay. Om jag ser så ser det ut som det kommer ut ur bilden. Nej, det ser ut som att du är på mig. Ja. Gör det var det. Inte. Nej, ja, du var nästan på mig. Ja, nyhets... Peppi Arm, hon sa, jag har lärt mig att livet är skönt. Det är en så kallad teaser. Det är inte en så kallad teaser. Det här är bara reklam.